Jag är alltså på vampyrfilmsinspelning i Kalix. Bredvid mig så håller Linnea på att bli sminkad till vampyr. Svensk skräckfilm har inte alltid varit något att stoltsera med. På 80-talet så slogs Johannes Brost och Kjell Bergqvist mot spöken i den ganska usla Besökarna. Och vad ska man säga om Scorched Heat med Harald Treutiger? Maybe you were right when you said he could have a drinking problem. Svenska skräckfilmsförsök de senaste åren har inte heller fungerat särskilt bra. Camp Slaughter räknas av många människor som svensk films absoluta lågvattenmärke. Vi lämnar gammal svensk skräck bakom oss och går vidare med nyheter och Emma. I veckan var ryktena om vem som skulle spela vem i filmatiseringen av tv-serien Dallas i full gång. Catherine Zeta-Jones skulle enligt uppgift spela Pamela Ewing, något som hennes talesman dock redan dementerat. Rykten om att Brad Pitt skulle spela mannen med frisyren, Bobby Ewing, att Burt Reynolds skulle spela ärkesvinnet J.R. och att Melanie Griffith skulle spela Suellen kvarstår. Nyligen hölls Hong Kong Film Awards för den 24:e gången i ordningen. De stora vinnarna blev Wong Kar-wais 2046 som tog hem bland annat både bästa manliga och kvinnliga skådespelare och Steven Chows Kung Fu Hustle som bland annat vann för bästa film. Den går upp i Sverige den 3 juni. Bästa asiatiska film blir den sydkoreanska Oldboy. Samtidigt som Oldboy prisades i Hongkong avslutade filmens regissör Chan Wook Park inspelningarna av den sista delen i sin hämndtrilogi. Filmens titel är Sympathy for Lady Vengeance och i huvudrollen syns den sydkoreanska stjärnan Lee Jong-ae som tydligen var bättre än Park väntat sig. Då 어떤 때는 좀 더 웃겨요. 생각한 것보다.